Jag har här ett antal logaritmer och jag ska visa då utan hjälp av min räknare hur jag kan beräkna den här logaritmen. Och Då använder jag mig av logaritmlagarna som säger det att lg någonting upphöjt till någonting går att skriva som d gånger d. Så lg4 upphöjt till 2 kan jag skriva som 2 multiplicerat med lg4 och lg4 är ju ungefär lika med det där. Så det betyder ju det att lg 4 upphöjt till 2 är ungefär lika med 2 multiplicerat med 0,60 som är lika med 1,20. Så svar lg 4 upphöjt till 2 är ungefär lika med 1,20.